frieri. Var du beredd på det här? Ja, nej. Men... Berätta, för folk kanske inte har sett. Ja, men det var roligt faktiskt. De pratade om att jag är 24 år och jag är väldigt förälskad i min flickvän. Och vi har varit tillsammans 1,5 år och liksom, jag är ju redo för att leva med henne, så är det. Ja. Men de föreslog det här lite med lite kyrkorgel och så, att jag skulle fria här. Men det känns som att nej, det kräver en lite finare miljö och friskare luft, framförallt. Oh. Men visste du att det här skulle liksom... Nej, det har ingen aning. Nej. Men kände du dig lite pressad? Ja, lite pressad blev man ju. Man vill inte backa ur. Nu smyger Christer på här. Fan vad du har. Oh. Alltså, du har så mycket honor. Och vad du är klok och mycket kärlek. Fy fan tack så mycket. Alltså. Det var kul att höra. Oh my men det är goodness. Så. Jag har haft superkul här. Jag är så stolt över dig. Va? Du nosar på nya områden. Ja, jag nosar. Verkligen. Jag nosar runt. Ja, härligt. Kul att höra. Tack så mycket.